Nästa så har vi i A där, är det 22. Faktorer på den är 1, 2 och 11. Och sen B, 33. Så har vi 3 och 11. Därför 3 gånger 11 är 33. Och sen har vi D, eller C menade jag. C, där har vi 21 och det är ju 3 multiplicerat med 7.